på Liten Södersen Kari Häggman. Och då är vi väg. Det är bra. De är 3 bilar breda. Det blev 64 Kari Häggman. Så får vi från Fredrik Karlsson. Då har vi Jimmy Elofsson. Och Mikael Sörensen. Det är ju så här att Thomas Skålen är lite snyggt till Elofsson. Det är tillåtet. Och spänger ju på. Den rollen på utsidan är lite snyggt. Lite periferin där. Ja, men han tar med sig honom ut där. Man inte fattar med Elofsson, men i och med att det är så hårt som det är så går det inte riktigt som man har tänkt sig för stora. På väg in mot ett 3 poäng